Hej på er och välkomna till Musiksmedians introduktionsvideo som berör audiosauna. Så här ser startsidan ut och adressen ser ni här uppe, www.audiosauna.com. Och som många av er kanske redan förstår så är det ett finskt program. Men det är också webbaserat och fungerar på alla datorer som har en internetuppkoppling. Jag använder här Google Chrome. Och jag anser att det är det bästa för det här programmet. Det funkar även med Firefox eller med Safari eller vad man nu vill använda sig av. Men till Google Chrome så kan man även ladda ner det som en app så man lättare kommer åt programmet. Innan vi öppnar själva studion så kikar vi lite här nere. Och här har vi nämligen lite exempel som utvecklarna på AudioSound har lagt ut på vad man kan göra i programmet. Vi ska lyssna på några av dem. Vi börjar med exempel nummer ett här. Och om vi fortsätter så kan vi även lyssna på lite elektropop. Eller varför inte lite banjo? Sådär. Nej, nu är det dags att öppna studion. Vi klickar. Sådär. Nu är vi inne i AudioSauna. Så här ser det ut direkt när man öppnar programmet. Och vi kan då omedelbart börja spela på ett klaviatur som dyker upp. Vi testar. Vi kan också byta mellan massa ljud och vi kan göra andra inställningar. Men vi kommer att klicka ner detta fönster för det är inte det vi ska börja med just nu. Vi ska nämligen börja med att bekanta oss lite med de olika delarna och verktygen som vi ser här i AudioSauna. Vi börjar med menyn här längst upp. Under File kan vi skapa oss en ny låt. Vi kan öppna en gammal låt från vår egen dator. Eller så kan vi spara våra nuvarande låt till vår dator. Och det blir just den dator som vi sitter vid. Man kan också exportera sin loop om man har gjort en sådan. Och man kan också exportera en sång. Eller i det här, vad det egentligen betyder är att exportera sin låt. Under Edit så kan man som vanligt kopiera. Man kan klistra in, man kan klippa ut. Och man kan rensa. Under track så kan vi skapa oss nya spår, alltså ett nytt track. Och vad de här innebär kommer jag gå in på lite djupare senare. Under options så kan vi ändra om vad som syns i vårt fönster. Till exempel så kanske vi inte heller vill se vårt klaviatur här vid sidan, utan vi vill se våra spår. Och då klickar man på den. Här kommer det sedan att dyka upp spår när vi börjar spela in våran låt. Vi kanske inte heller vill se våran mixer som är här nere. Då försvann den. Den kan man också plocka fram genom att klicka här borta. Vi kan också byta mellan spåren och klaviaturet på detta sätt. Och nu när vi ändå pratar om våran mixer så är det den som är här nere. Och ni som har hållit på lite grann med musik vet ju att det är i mixen som man mixar ihop sin låt.
Under ettan här så kommer nämligen vårt första spår att ligga. Och under tvåan ligger nummer två och trean och så vidare hela vägen bort. Man kan då höja och sänka volymen på sina olika spår. Man kan panorera, alltså bestämma hur mycket som ska komma ut ur vilken högtalare. Man kan lägga in effekter, tysta ett spår eller man kan göra så att ett spår spelar solo. Vi kommer gå in djupare på detta senare. Här uppe har vi också väldigt viktiga verktyg. Vi kommer börja med Selection Tool. Det är alltså våran pekare. Den väljer vi allting vi vill göra någonting med. Exempelvis så kanske vi vill byta mellan spåren. Då gör vi det på detta vis. Och vi kanske, om vi hade skapat oss någonting annat, kanske vi vill flytta saker mellan spåren. Och då gör vi också det med Selection Tool. På detta vis. Eller framåt och tillbaka. Vi har även någonting som heter Pencil Tool. Och det är precis vad det är en penna. Med den kan vi skriva saker. Och i det här fallet kan vi skriva musik. Vi går över till klaviaturet igen. Så ska jag demonstrera pennan lite noggrannare. Klickar jag nu ett enkelt klick här på tonen C5 så dyker det upp en liten röd markering. Om vi vill lyssna på denna markering klickar vi på play här nere. Om vi vill ha fler markeringar så använder vi också pennan för att klicka på andra ställen i vårt rutnät. Hur låter detta då? Det var inte den bästa låten jag har gjort, så jag väljer att använda suddgummit för att ta bort dessa. Att markeringarna blir så små beror på att vi använder oss av 16-delsnoter. Om vi istället vill använda oss av en fjärdedelsnot klickar vi här uppe och väljer denna. Tar vi nu pennan och klickar ut en not så ser ni att den blir mycket längre redan från början. Jag väljer att klicka ut även ett E här. Men jag skulle vilja att de spelade samtidigt. Kanske kan jag välja Selection Tool. Och sedan dra ut den. Ska vi se hur det låter. Vi börjar från början. En bra början tycker jag. Om vi istället hade velat ändra lite annat med våra noter så klickar man på detta. Jag kommer senare att gå igenom vad man kan ändra här, men det tar vi lite senare. Detta är dock ett väldigt viktigt verktyg som vi måste lära oss använda omgående. Snap to Grid kallas det och det fungerar på följande sätt. Om det lilla hänglåset är nedtryckt så låser sig våra markeringar, alltså våra toner, vid rutnätet som ni ser. Jag ska flytta på denna så får ni se. Det låser sig här nu vid fjärdedelsnoter. Om vi däremot inte vill att noterna ska låsa sig i takt kan man säga, så klickar vi bort denna och kan därför flytta den lite mer fritt. Det kan då låta lite konstigt. Men om man vill skaffa sig en ordentlig synkopering som det kallas, så ska man klicka bort det lilla hänglåset. Men jag rekommenderar att ni har det nedtryckt nu till en början. Vi har nu gått igenom de större verktygen här på Audio Sauna och kommer nu att fortsätta med att göra en loop.